Du. Spännande. Mycket spännande. Det är bass. Have nothing on this. Lite mer action. Ligister, kan ju inte köra. På den här smala vägen. De har ingen vett. Och dramatik. Basen. Har vi inte vänster eller höger trafik här eller plattat? Det finns ingen i den här världen. Ingen här är du. Nu har ju lite liv att börja med, det suger ju. Varför är jag så kass för? Soundtracket nu inte va? Aj, vilket jävla soundtrack. Det finns inget soundtrack. Det här går på tid. Yes. Men jag har glömt att jag ska. Jag vet att det är ont, men jag kan ju fan på någon någonstans. Vad fan? Jag kanske ska springa fram. Va? Skulle du springa fram eller bak? Det jag inte vet. Jag tror du ska springa framåt. För det kommer ingen vart. Jag kan inte komma dit, jag kan inte komma dit. Så jag måste jag ju... Gå dit då, tack. Ja, okej, du kan springa. Jag kan springa fram också. Jag kom så långt att jag... Jag lyckas aldrig hoppa över dem. Jag får spugg på dem här nu. Nu då? Alltså den här banan är så krånglig, just det ja. Okej. Den banan är så krånglig. Livsfarliga, vad fan är det här för transport? Det är en dum transport. Dum transport. Den är dum. Du är dum. Med voice crack. Men ja, fan. Vad du är nojig. Nu aktar vi oss. För dumma lådorna, för du klarar inte av det tydligen. Jag tål ingenting. Nu... Bara skott i huvudet som sagt. Och i armbågar och jag vet inte. Jag kommer inte skjuta lite överallt. Jag kommer aldrig klara jag var det. Nej. Nej. Då får du köra också. Oh my goodness, okej. Okay. Oj, jag som inte ser ordentligt, okej. Okay. Let's go to the dogs. Polis av sina kar. De har aldrig sett en bil förut. That's the description. De har aldrig sett en bil förut. Nej. Det är samma bil också som du kör om och som kör på dig. Så när du kör fram och sen vänder du den och kör tillbaka. Du kör bara i runddelar. Jag ska byta den här tag. Den luras. Ja. Nej. Han andas. Nej. Och meanwhile så håller Katrin på att dö någonstans. Så vi bara åker bil. We're such good friends. Friends forever. Jag har aldrig dött på den här förut, men du... Eller då the wheel. Jag har sett att jag bara för det. Jag ska inte vara så morsk, jag har säkert dött på den här. Jo, det gjorde jag första gången. Det gjorde jag också. Jag kan inte säga något alls. Jag kan inte ljuga heller, för jag har det på film. Lite. Jag gillar tonhöjningen. Undra vad ska vi göra med den moderna musiken? Hur episkt hade det blivit? Vad sa du? Om han hade gjort en sån här moderna version av den här musiken med sin hel orkestra. Men sån här hel orkestra, fattar vad episkt det hade blivit. Istället får vi du. Jag antar att det inte är någon melodi från showen. Nej, jag har aldrig hört det förut. Det är som varje gång man ute och åker och man ser någon sån här rådjur eller någonting på vägen. Jag reagerar alltid så jävla mycket fortare än alla andra. För jag märker att jag ser det. Sen tar det en stund och säger jag reagerar och sitter på vid. Men bara såg du inte den liksom. Det var en som sprang ut på vägen precis när vi skulle köra hit. Men vad fan måste du hoppa i skiten? Det är kid. Tack och lov kom det ensamt. Men, ja.
Ja, det var inte så litet alltså. Nej. Det var väl i den åldern när de dör. Kan jag hoppa ner här? Nej, självklart inte. Jag har kommit förbi här flera gånger till och med. Varför är det så jävla svårt den här gången då? Get your shit together. Jag har bara trumpet av någon anledning. Se, man lyckas inte då. Det var inte alls det jag ville. Jag sprang in i jag. Jag hoppar ner där. Nej. Eller zing, eller vad så. En zong. Ge den att äta, säg vad som är fel. En viss person är inte den du tror. En ulv i fåraklär. Det var länge som spelade på sabanten. Du, spännande värld. Hur många gånger ska vi börja göra det här? Det var tre banor innan det kom ett password på den förra. Så jag tror det är tre banor till innan vi får nästa password. Ah. Så den här och den vi är fast på plus en till. Men spelen är lite oförlåtande. Mm-hmm. Jag tror aldrig jag kom till tredje banan på Tintin. Jo, tredje kanske men inte längre. Jag är stolt på att jag kommit så här långt. Men om jag kommer vidare, det är ju ingen som ska betta på. Sitt i mitt öra då. Jäklar. Motorcykel. Zoom. Brum. Brum. Månen säger kvack. Va? Men hon säger typ. Ankan säger kvack. Månen säger natt. Nej, det gör den inte alls. Natt. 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 Jag fick bara någon som står på månen och skriker. God natt! Natt! Sötsekott! Nu ska ni sova för nu är det natt. Jag vet inte vad som var så också. Jag kommer ihåg, kommer du ihåg det programmet det gick på fan? Det gick på Bolibompa, det handlade om det var så här sockor. Socksnokormar. Okej. Och de sjöng låtar, det var typ så här känsliga bitar liknande. Okej. Och det var någon gång ungen var så här rädd för att sova, så föräldrarna sjöng liksom en vaggvisa. Och det enda jag minns var att det är liksom det du andas ju är då och ditt hjärta kommer fortsätta. Ingen aning. Och det är det enda jag minns är jävla refräng. Inte det fler fäste. Den här Martin du rädd för att dröja. Det är jättegivet. Och det var så hemskt. Profession upptäcker kroppen. Det är spelet. Tänk om jag bara. Tänk om jag bara slutar. Tänk om jag bara dör. Liksom. Så hemskt. Ja, jag kan inte byta öra. Det går på tid här. Vilket jag märkte första gången jag spelade igenom. För att jag kom ingen vart. Och så plötsligt bara tog jag hade ingenting. Och då kom jag på att ojsan, det gick på tid. Jag lyckas aldrig på öra. Jävla. Kan någon plocka upp sin bråtumsläng? Kan du? Jag säger det, jag kan inte. Nej, du kan inte. Är det du? Är det du som rullar grejer? Lägg av med det där. Ja, då går vi. Då går vi väl hem. Jag får aldrig vakna ur sin. Nej, precis.